Efter både slit, tävlingar, jobb och dramatik har nu årets säsong av Farmen kommit till sitt slut. En lycklig Levin Larsson tog hem vinsten efter en spännande final. Men något som en del kanske uppmärksammade var att flera av de tidigare deltagarna, som brukar vara där och titta på finalen, inte dök upp. Bland annat kom inte Anna dit, och hon har förklarat för Hänt att hon helt enkelt stoppades från att kunna komma. Vi hade covid i familjen och jag ville inte riskera att vara smittbärare. Detta då jag och en till deltagare har förlorat en nära anhörig i sjukdomen, skriver hon till sajten i ett meddelande. Även Alessia missade inspelningen och förklarar för Hänt att detta berodde på att hon fått jobb utomlands och inte kunde komma. För det var det dock inte yttre faktorer som ställde till det. Hon bestämde sig helt enkelt för att hon inte hade lust. Alltså helt ärligt. Jag försov mig. Så jag bara nej fan, jag orkar inte, jag typ bryr mig inte. Men grejen är ju att jag försov ju mig när jag skulle till Farmen också. Så jag kom ju en dag senare än alla andra, jag missade tåget och var tvungen att köpa min egen biljett, säger hon till Hänt.